Tja, det regnar. Därför jag kommer i luvan. Jag är på väg just nu till stan för att träffa Michelle. Vi ska fika. Tydligen är det så att på biblioteket på onsdagar, där det finns ett fik, där brukar de ha afternoon tea. Och kolla en hare, vänta. Sen har den. Där. Den gömmer sig bakom busken. Skit. Det var haren det. Jo, vi ska fika på biblioteket. På onsdagar så har de afternoon tea med skånsk Nutella och lemon curd. Michelle har varit där tidigare och säger att det är så jävla bra. Så nu ska jag också testa och kolla om det är så himla bra. Vilket jag hoppas. Kan inte bli fel när det är så här Nutella med i bilden. Ja, jag återkommer sen senare när jag träffat Michelle. För det känns väldigt dumt att gå och filma sig själv och prata samtidigt. Ankor! Det är ankmamma och ankpappa. Jävla bilar! Hej! Säg något då. Din scarf, Martinas skor. Jag vet. Hej. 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 Ja, då går vi in. Ja. Kaka. Våffla. Vad ska du ha? Vet inte. Har de inte afternoon tea? Nej. Min fika. Nu blir du suddig, vänta. Nu! Skål! Vad dricker du? Jag dricker smoothie, blandade bär. Den var jättegod. Ja. Mm. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Den här är paj. Ja. Det är hallon och äpple. Mm. Vaniljsås. Mm. Och en jordgubbe. Ja. Vad händer nu? Nu? Ja. Vi fick flytta på oss. Vi flyttar på oss. Så att det kommer... För vi hade brytt ut oss över typen, jag vet inte. Två bord. Sexigt soffa, något sånt där. Ja, två bord. Ja. Ja. Michelle tar på sig jackan. Är du klar? Eller hur? Den är klar. Ja. Det är liksom så här, 10 sekunder sent. Ja. Det var ingen afternoon tea idag. Det är på måndagar, tisdagar och torsdagar. Och det är onsdag idag. Skit. Det är skit. De har lemon curd idag. Ah! Oj. Ja, vitt fin. Nu hoppas jag alla ser hur det matchar. Ja. Asnygga skor, bandana, läppstift och lenspåsen måste jag nästan lite också. Ja, ja. Jacka. Ja. Som tjocka jättebullar. Vänd åt sidan. Posa. Titta. Och bullbebis. Vi ska gå igen till Olens. Jag kom på att jag behöver en spegel. Och där har du lite så här näckrosor. Nej. Nu är det påsk. Det står välkommen, ska vi gå in där? Ja, kan vi inte göra det? Center. Ska vi? Ska vi? Kom igen. Jag har faktiskt varit här. Du har lämnat blommor där? Jag har lämnat blommor där. Ja. Fast inte dem. Ja. Träd. Oj. Oh. Det var riktigt coolt. Åh, oh, gud, vänta. Ja, det var någon grop här. Nu ska vi titta på trädet, titta på kameran. Men hur växer det? Det är så. Ja. Och det sitter någon där inne. Men det är väldigt coolt. Åh, oh, det är ja, det små knoppar måste visa alla på ganska, våren. Det är ganska mycket jobb. Hej, hej. Hej, hej, hej. Det är början till päronen. Ja, men titta. Nej, jag bara skojar. Och det är så smaskigt och så gott. Ska vi smaka? Päron, men jag tror det är blad. Ja, det tror jag med. Oj. Vad säger du? Där framme går Ralf. Ja! Söt. Ja, väldigt. Ja, verkligen. Jag ska göra något vettigt. Ja, gör det. Okay. Gör något så att vi blir lite klokare. Ja, här ligger Åhléns Hemköp och BR leksaker. BR, du, har du sett deras One Direction-grejer? Nej, ska vi gå in och kolla? Ja, det gör vi. De kör ju Ja, vad bra att ni kom så att ni var. Thank you.
skrik. Är det godis i? Nej. Helena vill ha en Barbie. Ja, det är en sån här. Det är ingen Barbie. Det är, jo, det är Monster High Barbie. Ja, jag tjej. Den är cool. Är den grön? Lila var snygg, är det? Mm. Den. Oh, den filmar jag. Ja. Med tuppkam. Har du tuppkam? Ja. Ja, men titta. Ja, ja, titta. Ser ni? Tuppkammen. Flaska. Här inne. Nu tar vi Åhléns. Nu tar vi Åhléns. Det är mindre Åhléns. Ja. Här ser ni prinsessa Michelle. Man ser inte den, men hon har en sån på huvudet. Där. Visst är den fin? Ja. Ser ni att den är, det är något löst också? Jag vet inte. Det är ett smycke, ser du? Ja. Va? Vänta. Nej, det syns inte. Den här är lös. Jag tyckte det var jättesött, men det syns inte. Ja, okay, det fan. Det var gugga. Jaha, hjärtat där är löst. Mm. Det är hjärtat där är löst. Vi kollar på gosedjuren. Åh. Oh. Åh, oh, kolla här. Oj. En giraff. Den är söt. Den får fylla med mig. Den var söt. Giraff. Ska du ha Kitty in? Ja, och Robin ska, och Robin ska den. Mm. Den är också söt. Vilken annan du gillar? Den var ju... Den är också fin. Men kräften är finare. Kräften är bäst. Ja. Nu ska Michelle sjunga. Och där är scenen. Scenen är din. Extra sakta för innan jag kommer på en låt på vägen. Nej. Sjung nu då. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Sjung nu då. Blinka lilla stjärna där, hur var du är. Gärna lockar du min sig, lik en diamant i sky. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Yeah! Woo! Skitbra! Hej! Vi är på väg hem nu. Det blev fika på biblioteket. Tyvärr inget afternoon tea, för det hade de inte onsdagar naturligtvis. Så blev ingen Nutella eller lemonkör. Mm. Vi har varit på Åhléns en gång till. Det blev två onödiga saker. Två onödiga saker köpte jag. Och nu är vi på väg hem. Och för er som vill veta vad jag har köpt så dyker jag sig på bloggen. Har du något att säga, Michelle? Adjö! Så adjö. Kul är jag! Adjö! Och den rosa dammsugare! Den är fin! Det är ett fin, en glassmaskin! Den ser du inte! Ja, med rosa dammsugare. Rosa allt. Rosa fönstret. Rosa dammsugare och glassmaskin. Så avslutar vi denna video.